Hej alla och välkomna till detta seminarium om att förstå korruption. Jag heter Gustav Arrhenius, jag är vd för Institutet för framtidsstudier som arrangerar detta seminarium. Vi kommer att diskutera korruption och det är ju någonting som vi är mycket intresserade av på institutet. Det har att göra med demokrati, det är en del av forskningen vi gör. Demokrati för det 21 århundraden som vi kallar det i vårt forskningsprogram. Och korruption är naturligtvis nära kopplat till demokrati på ett väldigt enkelt sätt. Man tänker sig att i demokratin så fattar vi på ett bra sätt beslut och lagar. Men naturligtvis om man har korruption så kommer inte de lagarna att följas. Man kommer inte få genomföra de beslut som är fattade. Men sen är det också andra aspekter. Det visar sig, och det kommer vi se idag, att låg korruption kanske är viktigare än demokrati när det gäller hur nöjda folk är med styret av landet. Det är något vi kommer att diskutera. Sen finns det också många intressanta, mera filosofiska frågor. Vad är korruption för någonting? Är det någonting vi vet vad det är? Och som vi också kommer att höra mer om idag så är kanske korruption är någonting vi inte har studerat så mycket som man skulle tro, trots att vi ofta pratar om det. Seminariet är med anledning av en ny bok, Making Sense of Corruption, som är skriven då av Bo Rorstein, som är här och ska presentera den här boken tillsammans med Aisha Varaj. Vi kommer att ha en introduktion eller en liten föredrag av Bo där han berättar om boken. Och sen kommer vi ha två kommentatorer, Inga-Britt Alenius och Gisur, som kommer att kommentera detta. Jag börjar med Bo och hälsar dig välkommen. Bo Rorstein då är professor i Government and Public Policy vid Blavatnik School of Government i Oxford och professorial fellow vid Nuffield College. Sen tidigare har han varit professor på Göteborgs universitet och har lett ett stort forskningsprogram som heter The Quality of Government Institute. Och jag tror att man kan säga att du är nog en av Sveriges mest kända forskare både utomlands och hemma i Sverige på grund av de debattartiklar du skriver som ibland har varit en aning kontroversiella, eller så har folk uppfattat det. Så Bo, jag välkomnar dig. Varmt tack. Tack till institutet för att ni ordnar detta. Tack till Gustav för dessa vänliga ord. Väldigt kul att få vara här. Jag ska presentera den här boken och jag vill börja med att arrangera min medförfattare Aisha Varaj. Hon kan tyvärr inte vara här idag, hon är i USA. Det har varit fantastiskt att få arbeta med henne. Det finns inte många privilegier med att vara forskare men av och med att kunna få samarbeta med unga begåvade personer. Och jag vill gärna säga att det här är en bok som vi båda är väldigt mycket delaktiga och medskyldiga till. Ja, vad är då motivet? Varför har vi skrivit den här boken kan man fråga sig. Och ett motiv kan man hitta i en Handbook of Political Corruption som gavs ut för ungefär 2 år sedan av en av de ledande forskarna inom området, Paul Heywood. Så här skriver Paul. There remains a striking lack of scholarly agreement over even the most basic questions about corruption. Amongst the core issues that continue to generate disputes are the very definition of corruption as a concept. Så det betyder alltså att vi försöker forska om någonting där vi inte alls egentligen är överens om eller vet vad det ska vara för någonting. Ett andra motiv för att skriva den här boken är det som Gustav nämnde, korruption och mänsklig välfärd. Vid det här institutet i Göteborg som jag tillsammans med Sören Holmberg grundade så har vi byggt upp några stora databaser. Jag ska bara visa några snabba, enkla grafer från det här. Här har vi på den ena axeln då kontroll av korruption, hur korruptionsläget är i olika länder. Och på den här axeln så har vi ett mått på happiness. Om folk är nöjda med sitt liv frågar man dem i världen över. Och som ni kan se så är det ett rätt så starkt samband. Alltså. Ju lägre korruption desto mer nöjda är folk med sina liv.
Det visar sig när man gör de mer sofistikerade statistiska analyserna att det finns ungefär 2,5 orsak till varför folk är olyckliga. Det ena är om de uppfattar att de är sjuka. Det andra är faktiskt om de uppfattar att de lever under korrupta, diskriminerande, orättfärdiga offentliga institutioner. Man blir lyckligare med pengar, men bara ungefär upp till den nivån vi hade när jag var en tonåring. Alltså hälften av vad vi har nu, sen ger inte pengar någonting mer. Så som det går att mäta, ska man säga. Och för att förstå hur starkt det här sambandet är så kan man jämföra med ett mått på graden av demokrati i länder som jag har här. Och som ni kan se så är sambandet mycket svagare. Det finns en hel del lågdemokratiska länder där folk är väldigt lyckliga. Det finns en stor högdemokratiska länder där folk är mycket olyckliga. Sen vill man ju också ha lite pengar här i livet. Och som ni kan se så finns det ett starkt samband mellan graden av korruption och hur starkt det ekonomiska välståndet är i länder. Men igen, om vi jämför med graden av demokrati så ger dessvärre demokrati nästan ingenting. Det finns ett antal stormrika länder som inte är demokratiska och dessvärre en stor hög länder som är demokratiska men med väldigt lågt ekonomiskt välstånd. Ja, tredje mått. Hur länge kan man tänka sig att leva under någorlunda hälsa? Igen här så slår demokrati väldigt starkt. Men korruption slår väldigt starkt. Men demokrati här är bara hälften så starkt. Alltså jag vill inte bli missförstådd här. Jag är en varm anhängare av demokrati. Jag vill inte leva i ett land som inte är demokratiskt. Men det som har tagits för givet att om länder bara demokratiseras så kommer folk blir lyckliga, välmående och leva länge, det stämmer inte. Om man inte kan få ordning på det här med korruption så levererar inte demokrati. Ett tredje motiv för att vi har skrivit den här boken är att under lång tid så var detta ett tabuområde. Vare sig biståndsorganisationer eller forskningsvärlden brydde sig mycket om det. Detta ändrades i mitten på 90-talet och internationella biståndsorganisationer och även det svenska SIDA började uppfatta att det här måste man göra någonting åt. En stor aktör inom det här området har varit Världsbanken. De är lite politiskt korrekta så de vill inte använda ordet korruption utan de använder en eufemism, good governance istället. Men det är vad de menar. Detta är antalet projekt som man har startat inom det här området. Och som ni kan se så är det en dramatisk ökning. Miljarder dollar har investerats i att få ordning på det här problemet i utvecklingsländer. Och vad är då resultatet av detta som vi kan försöka mäta nu 15 år senare? Detta är ett citat från en av de centrala forskarna inom området, Alina Mungiu-Pipidi i Berlin. Hon skriver en bok som kom ut förra året, By and large, the evaluations piling up after the first 15 years of anti-corruption showed great expectations and humble results. En annan mycket känd forskare, amerikanen Francis Fukuyama, han säger the international development and aid community would like to turn Afghanistan, Somalia, Libya and Haiti into idealized places like Denmark. But it doesn't have the slightest idea how to bring this about. En bok som nu kommer ut av Dan Hogue om korruption skriver success stories are depressingly thin on the ground. Det finns länder som har förbättrat sig, Georgien, Sydkorea, Botswana, Indonesien, men detta har inte skett tack vare några internationella biståndsprogram. Och det här är ju ett starkt motiv för att ta tag i detta. Det kan ju bero på att man har tänkt fel om vad det här problemet är för någonting. Så detta är vårt tredje motiv, att det här närmast monstruösa policymisslyckandet, det måste man börja fundera om. Varför är det då centralt att varför ägnar sig samhällsvetare åt detta med att definiera begrepp? Ja, utan begreppsprecision kan vi inte mäta fenomenet vi är intresserade av. Om vi inte kan mäta det så kan vi inte jämföra samhällen med hög och låg grad av korruption. Och om så kan vi inte finna ut vilka faktorer som skulle kunna reducera korruption. Ingenting är lätt att mäta, lycka är inte lätt att mäta, demokrati är inte lätt att mäta och korruption är förvisso inte lätt att mäta. Men jag citerar min kollega Sören Holmberg, om man kan tävla i konståkning i de olympiska spelen kan man mäta allting, säger han.
Ja, den etablerade definitionen, den som används världen över, så det är den här missbruk av ställning för privat vinning. Och vi tycker detta är en oduglig definition av det enkla skälet att missbruk inte är definierat. Och det innebär ju att vad som räknas som korruption i Nigeria kan vara något helt annat än i Danmark. Det är en tom definition, kan man säga. Den norm som överskrids när ett handlande kan definieras som korruption är inte preciserad. Och det är klart att man kan inte bekämpa någonting om man inte vet vad det är. Hur har vi då gjort för att försöka definiera korruption? Ja, vi har använt någonting som i militärt tänkande kallas en omfattningsmanöver. Man går runt fienden och vi har försökt ställa oss frågan, vad är motsatsen till korruption? Vad är det för läge vi vill uppnå när vi kan säga att det inte finns korruption? Nu ska ju naturligtvis sägas, vi kan inte tänka oss ett korruptionsfritt land. Det vore lika sannolikt som ett land utan kriminalitet. Men det är klart, graden av problemet varierar dramatiskt. Och vi har försökt precisera den här grundnormen. Det är en stor del av boken. Vad är det för grundnorm som den offentliga verksamheten ska iaktta för att man ska kunna säga att det här råder det inte korruption. Och vi har satsat alla våra pengar på det här med opartiskhet vid genomförandet av offentliga åtgärdsprogram. Det är opartiskhet som vi menar i grundnormen. Och man kan förstå opartiskhet som motsatsen till favoritism. Och en av mina favoritfilosofer, ursäkta Gustav, men Robert Goodin, han menar att motsatsen till rättvisa är inte jämlikhet, för många ojämlikheter kan vi faktiskt försvara. Zlatan tjänar mer pengar än vad alla vi kommer göra någonsin i livet. Och vi kanske inte tycker det är fel. Men däremot så reagerar vi mot olika former av favoritism i genomförandet av offentliga åtgärdsprogram. Och vi försöker göra en koppling här mellan korruption och universella mänskliga rättigheter. Vi menar att de här sakerna ska man tänka på ungefär på samma sätt. Att inte behöva betala mutor när man ska gå till sjukvården ligger inte så långt bort från detta med mänskliga rättigheter, menar vi. Finns det något som är nytt och kontroversiellt i detta? Ja, det vill vi nog hävda. Linje vi driver i boken är att man kan operera med en universell definition av korruption. Över tid och över rum. Att vad som förstås som korruption i Zambia inte är så annorlunda än vad som förstås med korruption i Norge. Vi menar också, och vi använder lite historiska kopplingar ända bak till Aristoteles, att tänkandet om korruption är faktiskt likadant över tid också. Och det här innebär att vi motsätter oss en väldigt vanlig uppfattning om korruption som både antropologer, sociologer, många statsvetare och nu också ekonomer har laborerat med det, nämligen att de säger att korruption är inbyggt i vissa kulturer. Våra data, både surveydata och etnografiska data, visar att människor världen över, även i djupt korrupta samhällen, som regel tar avstånd från korruption. De deltar i korruption därför att de uppfattar att de inte har något val. Om enda sättet att få sjukvård till mina barn skulle vara att betala mutor, skulle jag naturligtvis betala mutorna. Men jag skulle fortfarande uppfatta att det här inte är moraliskt korrekt. Det är en skillnad, säger filosofer, mellan moraliska normer och normer som har att göra med hur institutionerna fungerar. Och det här är ju rätt viktigt. Om korruption förstås som kulturellt betingat, måste vi ju åka till länder som är djupt korrupta och säga, tyvärr, problemet är inbyggt i er kultur är dålig. Det är inte så långt ifrån att säga att ni är dåliga människor. Jag kan försäkra er att detta inte är en bra start för att åstadkomma någon förändring. Det intressanta är att graden av korruption är inte heller kopplat till förekomsten av formella regler, lagar och sådant. Det här är det magiska Italien. Vi har gjort en undersökning i Göteborg där vi har frågat folk om hur de uppfattar graden av korruption i samhällsservicen. Och här har vi då
samplat på regioner, inte på länder. Och här kan ni se varför Italien är magiskt. Alltså, södra Italien har en grad av korruption, kanske inte på nigeriansk men väl på marokkansk nivå. Men titta på regionerna i norra Italien, de är rena som Danmark. Och detta är ett land som har haft samma formella institutioner i 150 år. Det ger ingenting. Detta är inte ett argument för att man inte ska ha lagar och regler mot korruption. Naturligtvis måste man ha det. Men det är inte där grundsaken ligger. Detta är ju vad man har trott från till exempel Världsbanken och många andra organisationer. Så det uppstår frågan om det varken är kulturen eller de formella lagarna som har betydelse. Var ligger någonstans problemet med korruption? Och vi menar att det ligger i det här som jag inte lyckats översätta till svenska. Det som kallas standard operating procedures. Alltså det finns en typ av informella normer, informella institutioner om hur saker och ting ska gå till. Som inte är nedtecknade men som är väldigt styrande för hur verksamheten fungerar. Vi menar också att vi står inför ett teoretiskt misslyckande. Alla de här programmen har varit dominerande av en ekonomisk teori som på engelska heter The Principal Agent-teorin. Det är en teori som utgår från att aktörerna är rationella, egenintresserade nyttomaximerare. Och det finns då en hederlig principal, regeringen, som behöver anställa den här typen av aktörer. Och de måste ges omfattande diskretionär makt för att kunna genomföra det som ska genomföras. Och eftersom de här aktörerna är homo economicus-typer kommer de att använda den här makten för att gynna sig själva istället för att arbeta för den hederliga principalens allmännyttiga mål. Och tanken bakom den här teorin är att korruption kan botas genom att principalen ordnar till belöningsstrukturen, alltså incitamentstrukturen för agenten. Så när rädslan för att straffas överstiger agenternas girighet då kommer korruptionen att upphöra, så tänker den här teorin. Detta är inte en bra teori av tre skäl. Om korruption var ett incitamentsproblem skulle vi ha löst det för länge sedan. Det råder absolut ingen brist på kunskap om hur man ändrar belönings- och bestraffningssystem. Det andra problemet är i ett genuint korrupt samhälle, hur ska den här hederliga principalen kunna uppstå? Vi vet att i de flesta korrupta samhällen så går då pengarna från botten till toppen. Det innebär att den eventuellt hederliga principalen inte har någon incitament att ändra incitamentstrukturen eftersom det är han eller hon som tjänar mest pengar på det. Vem ska det vara rent praktiskt? Jacob Zuma, Vladimir Putin, överste Gaddafi, Robert Mugabe. Ja, ni kan tänka er. Det finns ett mer grundläggande problem med detta. Det är att detta är en teori som utgår från att alla aktörer är egenintresserade nyttomaximerare. Men den aktör som ska ändra systemet är någonting helt annat. Nämligen en allmännyttig, hederlig aktör. Och det innebär ju att detta är en teori som bygger på ett slags spöke. Alltså. Man ska inte, jag tror det är intellektuellt ohälsosamt att arbeta med en teori som bygger på en aktör som enligt teorins utgångspunkter inte ska finnas. Istället så har vi definierat om det här. Vi menar att korruption ska förstås som ett problem av det kollektiva handlandets logik. Här är aktörerna inte egenintresserade nyttomaximerare utan de bygger på ömsesidighet, på reciprocitet. Så människors handlande beror på hur de tror att de flesta andra kommer att handla. Så om du lever i ett samhälle där du ska källsortera dina sopor men tror att ingen annan gör det så är det tämligen poänglöst att vara den enda som källsorterar soporna. Det här innebär att korruption då är ett självförstärkande jämviktsläge om man lever i ett samhälle där man tror att de flesta sysslar med det här. Så är det ju tämligen poänglöst att vara den enda som inte gör det. Förändring kan då bara ske om uppfattningen om vad de andra kommer att göra ändras. Alltså de signaler som kommer måste vara så starka så att inte bara tycker du att du ska ändra dig utan du tror att de flesta andra i din situation kommer att ändra sig. Och detta kräver ju helt andra och mycket starkare styrmedel än att trixa med incitamentssystem. Ett slags förändrat socialt kontrakt argumenterar vi för. Så, vad är slutsatserna? Om man ska angripa ett problem som korruption då behöver man veta tre saker som vi tycker att vi har bidrat med.
Vad är grundproblemet med korruption? Det är bristen på opartiskhet. Var är korruptionsproblemet lokaliserat någonstans? Det är inte i kulturen, menar vi, det är inte i de formella institutionerna, utan det är just i de här standard operating procedures. Och vad är problemets grundläggande natur? Ja, det ligger i det här kollektiva handlandets logik. Så, detta är en bild från ett afrikanskt land. Corruption is deadly. Stop it. Tack ska ni ha. Du kan stanna, Bosse. Jag ställer bara en fråga till dig, Bosse, innan vi går vidare. Du gör den här militära undanmanövern och pratar om opartiskhet. Och du nämner, du säger egentligen inte vad korruption är. Det bara säger att botet mot korruption, det är den här opartiskheten. Men jag undrar, de här fantastiska graferna du visar där man tittar på korrelationen mellan graden av korruption och hur folks välmåga eller hur nöjda de är med styre. Där måste det ju finnas någon definition av korruption som används i de studierna. Och vad är den? Ja, de använder väldigt olika. I huvudsak så frågar man ju folk, antingen experter eller vanliga människor, om de har till exempel ombetts att få betala för någonting som skulle vara gratis eller vara betalt av offentliga medel och så vidare. Den här definitionsproblematiken är mera kopplad till det här med relativism. Alltså. Medan vi menar att opartiskhet är en universell norm som vi kan hitta i alla samhällen. Så idén är att det är inte det att det är svårt, och är det svårt att definiera korruption, man kan inte få till en definition som täcker för det är så omfattande olika saker, eller är det det att du tycker det är bättre att gå direkt på rödbetan och säga direkt köra på någonting, vad är botet? Ja. Vi har ju försökt mäta det här med graden av opartiskhet i den offentliga förvaltningen. Och det måttet fungerar väldigt väl. Alltså. Så det är inte det att detta inte går att mäta. Sen är ju problemet naturligtvis att vi använder samma term för om du blir stoppad av en trafikpolis och betalar 500 kronor för att slippa böter. Och när det handlar om gigantiska vapenaffärer där miljarder kan vara inblandade. Och det är ju naturligtvis problematiskt. Men jag brukar säga till mina studenter, vi är inte de enda som har det här storleksproblemet. Biologerna kallar både en havsörn och en kolibri för fågel. Det är väldigt olika stora fåglar, men det är någonting som håller dem samman för som gör att de kallar dem fågel. Och det gäller ju samma med farlighet. Det finns ju väldigt stora farliga ormar, anakondor, 9 meter långa och små kopparormar. Biologerna kallar dem ormen då. Va? Det är någonting som håller dem ihop. Alltså, det här är komplicerat att definiera och mäta, men det är inte mer komplicerat än de flesta andra saker. En sista fråga. Standarddefinitionen av korruption som du avvisar, den pratar ju om att man missbrukar sin offentliga ställning. När du pratar om opartiskhet, brukar du också prata om offentliga institutioner. Men kan det inte finnas korruption inom privata företag? Om jag har ett företag och så är chef för det och säger åt folk att göra vissa saker. Men istället för att välja det som är billigast för oss så får de lite pengar i fickan. Är inte det också korruption? Nej. Vi uppfattar att vi har en smal definition. En av aktörerna måste tillhöra den offentliga sektorn. Det du pratar om är naturligtvis dåligt, men det är stöld. Eller heter det? Trolöshet mot huvudman eller så. Alltså, det är klart, alla kan ju sträcka ut begreppet till allting man inte gillar. Så allting man inte gillar kallar man korruption. Ja, men då blir det ohanterligt om vi ska forska om det. Okej, tack så mycket. Nu ska vi få den första kommentatorn. Och det är Gisser Erlingsson som är professor vid Centrum för kommunstrategiska studier vid Linköpings universitet. Och som har forskat mycket om just kommuner och korruption. Och har också kommit ut med en bok nyligen. En bok som heter A Clean House, Studies of Corruption in Sweden. Välkommen. Tack så mycket. Är jag påkopplad? Nu är jag påkopplad. Ska vi se här. Hej och tack för att jag har fått komma hit och kommentera på Bos nya bok. Först en liten varning här. I början av veckan så släpade mina barn hem någon smitta från dagis. Så att jag har liksom förberett den här presentationen i en dimma av som mest påminner om Ebola. Så är det någon typ av förvirring här så får ni skylla på mina barn och inte på mig.
Jag tänkte ägna mina 10 minuter eller vad det blir åt 3 korta reflektioner om det Bo kallar för Quality of Government-perspektivet. Det är huvudsakligen saker som pågår i sista kapitlet i boken. Och för er som inte är bekanta med det och för er som inte riktigt hängde med här under Bos presentation och ägnar er åt något annat, så ska jag bara kort påminna er om vad COG-perspektivet är. På sidan 133 så skriver de: "Simply put, there are now a number of reasonably good empirical indicators showing that impartiality as the procedural norm will lead to better outcomes in terms of lower corruption." Det viktiga här är alltså att våra offentliga institutioner och våra tjänstemän beter sig neutralt, universellt. Det ska inte spela någon roll vem du är, var du kommer ifrån. Det ska behandlas ungefär likadant. Och de preciserar det här på sidan 136. "When implementing laws and policies, government and officials shall not take anything into consideration about the citizen case that is not beforehand stipulated in the policy or law." Det är kärnan i COG-perspektivet. Håller du med, Bo? Utmärkt. Så innan jag går in på mina... Jag är ett fan av Bo och hans forskning, så det här är vad som bäst kan beskrivas som friendly fire. Och jag tror också att du i olika sammanhang har svarat på de flesta av de här sakerna. Så att ingenting kommer som en överraskning. Kanske en fråga har jag aldrig sett dig ta itu med tidigare. Men vi får se. För ordningens skull så ska jag bara ge ett kort omdöme om boken, eftersom jag ju har ombetts kommentera just boken och inte Bos allmänna COG-forskning. Och jag tycker det är en jättebra bok. Den är väldigt lättillgänglig. Föredömligt kort. Språket är ganska rakt på. Den är begriplig. Och jag kan tala om för er som inte är vana vid att få akademiska böcker hemskickade till er, att det här tillhör inte vanligheterna. Man brukar få böcker på 300 plus sidor som är inte alltid lättbegripliga, och man vill ogärna stoppa i händerna på sina studenter. Men det här är en underhållande bok som inte är rädd för att ge kollegor lite stryk, som jag gärna skulle stoppa i händerna på mina studenter. Så kort sagt, det är trevlig och rekommenderad läsning för folk som vill lära sig mer om korruption. Och den är inte så himla, vad ska man säga, nördigt akademisk heller. Nu har jag gjort reklam för dig, Bo. Du får vara snäll mot mig. Ja. Jag har den. I alla fall, låt oss börja med de 3 små kritiska, eller funderingarna, helt enkelt klargörandena. Börja med den här gubben. Känner ni igen honom? Det är från en film som heter Office Space. Den är väldigt bra för övrigt. Men det här får symbolisera en random tjänsteman i offentlig förvaltning. En närbyråkrat. Och jag är lite lurig på vart människorna av kött och blod tar vägen i Bos teoribygge. Så här brukar det se ut när vi pratar om närbyråkrater. Och det var det här jag lärde mig när jag började läsa förvaltningskunskap under Lennart Lundqvist i slutet på 90-talet. Varför närbyråkrater är viktiga för att bygga upp legitimitet. Och de är det för att de gör 2 saker. Å ena sidan så är de liksom demokratins eller välfärdsstatens frontsoldater. Så de möter ju hela tiden avnämare, kunder, klienter. Och kan ganska omedelbart få en känsla för om en policy funkar eller inte. Kan se felen i dem. Så kan de snabbt återkoppla tillbaks till politiken eller sina chefer om hur man kan justera politiken och så vidare. För att då träffa mer rätt, så slipper vi vänta vart fjärde år med att få sakerna rätt. Å andra sidan då, så om man tittar på deras möten och inte återkopplingen, deras möten med klienterna, så finns de där för att förklara och skapa förståelse för beslut, skapa legitimitet för besluten. Men det är också så att den litteratur jag läste i 80-talet och 90-talet, de finns där för att laga lite efter läge, att situationsanpassat lösa situationer på marken. Och du gillar ju fotbollsmetaforer i den här boken och pratar till exempel om fotbollsdomare. Och en bra fotbollsdomare kanske ser mellan fingrarna ibland för en regelöverträdelse för att få spelet att flyta bättre. Och så tänker exempelvis
Lipsky, Gawthrop och Stivers kring närbyråkraterna. Att de kanske inte alltid följer lagen, utan de vill lösa problemet på marken. Och min fråga är helt enkelt, för jag har nästan aldrig sett dig ta upp Lipsky och company i din teoribildning kring COG. Om de är förenliga med COG-perspektivet eller om de inte är det. Så det kanske vi kan prata lite grann om sen. Så det är den första frågan. Den andra frågan är väl egentligen statsvetenskapens 10 000 kronors frågan. Hur når man fram till lågkorrupta länder och hur förmår man en Putin eller Mugabe att ändra sina institutioner eller ändra sitt SOP, Standard Operating Procedure, så att man går från ett lågkorrupt tillstånd till ett lite trevligare tillstånd. Så vad ska vi säga till dem? Författarna skriver, simply exporting known high COG institutions to low COG countries will not work to improve COG. Utan det är ju någonting annat vi ska påverka. Och det är ju vad ni kallar, eller vad du idag kallat för standard operating procedures. Jag har sett några kollegor till dig som jobbar inom det här fältet säga att ja, men om de här länderna börjar med att införa meritokrati vid tjänstetillsättningar så ökar sannolikheten för att andra godsaker kommer som har med låg korruption att göra. Men då tycker jag att vi börjar närma oss en situation att om vi nu inför meritokrati vid tjänstetillsättningar eller inför standard operating procedures, så är det en oberoende variabel som ligger lite nära den beroende variabeln. Och ja, mina tankar går till baron von Münchhausen som när han hade ridit ner i ett träsk drog upp sig själv i håret. Och det tror vi inte riktigt på, va? Eller jag tror inte på det när jag läste det. Så det vore intressant att höra dig utveckla hur vi ska exportera de lärdomar som ni har utvecklat under alla de här åren på COG för att ta länder från trista träskkorruptionssamhällen till någonting bättre. Den sista frågan var jag lite osäker på om jag skulle ta med, men eftersom jag är en kommunforskare så kan jag inte låta bli. Jag vet ju vad svaret är på det här. Om COG kan se olika ut på olika politiska nivåer. Det besvarade du ju tidigare när du visade kartan på Italien. Men vilket är egentligen viktigast? COG på vilken nivå? Traditionellt så mäter vi ju korruption på statlig nivå. Men ni öppnar ju också för det du tog upp här. Att COG kan variera mellan regioner, städer och kommuner. Men vad är det egentligen som händer när man i en lågkorrupt stat som Sverige kan se hyfsat stora variationer på lokal nivå i tillit och förtroende? Jag roade mig med att kolla lite siffror här på morgonen. Och då har SCBs medborgarundersökning ett index för bemötande av tjänstemän. Och där är det så att i Olofström, där är det nästan så att 7 av 10 tycker att de får ett fantastiskt bemötande av de offentliga tjänstemännen. Men alltså av någon anledning på Gotland, där är vi nästan nere i 4 av 10. Så det är nästan 30 procentenheter som skiljer sig åt. Och vi har sett liknande stora variationer i mellanmänsklig tillit. Så frågan är när hög COG på lokal nivå kan övertrumfa låg COG på nationell nivå. Och tvärtom. Det var de tre små frågorna jag hade till Bo. Tack själv. Du kan återvända sen så. Får jag ta vatten? Du får ta vatten. Tack. Bra, nu fick vi den teoretiska kritiken och perspektivet. Nu ska vi få höra från någon som har jobbat väldigt mycket i praktiken med att bekämpa korruption. Inga-Britt Ahlenius, för detta generaldirektör för Riksrevisionsverket. Har också jobbat på Förenta Nationerna och var chef för FNs internrevision. Och där gick det ju rätt hett till, rätt mycket kritik mot den dåvarande generalsekreteraren Ban Ki-moon. Och även ingick du i den utredning som undersökte misstankar om korruption i Europeiska kommissionen. Även där fick det rätt stora effekter. Om jag kommer ihåg rätt så avgick kommissionen efter det. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Ja, tack så mycket för denna inbjudan att kommentera din bok, din och Aishas bok, Bo. Jag är alltså inte akademiker, även om jag hade en kort period där jag var förgylld som
professor i Göteborg, så är jag i grunden en empiriker, och min erfarenhet av korruption kom ju från min långa verksamhet i offentlig sektor, framförallt i staten. Första gången som jag kom i kontakt, eller som jag började intressera mig för det här begreppet korruption, var när jag läste en artikel i Economist ungefär 15 år sedan, att den tidigare premiärministern i Frankrike, Alain Juppé, hade blivit åtalad och fälld för abus de confiance, det vill säga missbruk av förtroende. Och bakgrunden var att han, när han var borgmästare i Paris, hade låtit ett antal partivänner tynga staden Paris lönelista. Alltså, utan att de hade varit anställda egentligen, utan att de hade gjort någonting, så fanns de på lönelistan och hade alltså premierats. Han blev fälld för det där, och straffet var att han avstängdes under en period från offentlig tjänst. Och för mig så gav det där en slags relief och den rapportering som vi vid den här tidpunkten såg i svenska media, framförallt från kommunerna. Och rubrikerna var gräddfil, affär, genväg, förtur och så vidare. Och det kommer jag att säga att vad vi egentligen pratar om och vad som pressen eller media eufemistiskt beskrev så just som gräddfiler, det var ingenting annat än korruption. Jag skrev också en artikel i Dagens Nyheter 2004, lång tid. Och när jag gick tillbaka till den för en tid sedan, det är alltså, vad blir det då, 13 år sedan, så har den fortfarande relevans idag, men egentligen har ingenting hänt. Sen vi står fortfarande i någon slags oförstående förhållande till begreppet korruption i Sverige. Och ni ska ju veta att begreppet korruption finns inte i svensk lagstiftning. Den finns bara i förarbetena till svensk lagstiftning. Och eftersom vi inte har adekvata begrepp så är det också svårt att hantera frågan. Vad är det egentligen? Utan ska man anhängiggöra de diverse överträdelser av lagstiftning, så måste det anhängiggöras under andra begrepp i strafflagen, till exempel bedrägeri, trolöshet mot huvudman, muta. Och därför tycker jag att det är så otroligt intressant att läsa den här genomgången, som ger då en exercis i begrepp. Och jag tycker också att det vore viktigt att frågan verkligen lyftes upp till diskussion, att vi fick klart för oss vad det är för begrepp som vi ska diskutera. Jag sitter i Transparency International styrelse, och Transparency Internationals definition av korruption, det är ju det som du säger egentligen är ganska ointressant, nämligen det är missbruk av förtroendeställning. Och därför så tycker jag också att det är så intressant det tillägg som du gör, eller den definition som ni lägger i er bok, nämligen opartiskhet i genomförandet av offentliga beslut. Då skulle man kunna säga att det är missbruk av förtroendeställning med genom åsidosättande i Sverige av grundlagens bestämmelser om opartiskhet i genomförande av offentliga beslut. I boken så går man också igenom olika typer av korruption eller olika typer av överträdelser. Och även där så är det så himla intressant att se att vi har inga svenska ord. Alltså, det finns ett ord som heter patronage. Och när jag tittar på din lista, Bo, eller på er lista, Bo, så svarar ju den här listan, alla kommuner i Sverige motsvarar den här förteckningen. Patronage kallas det. Vad har vi? Vi har inget svenskt begrepp om det. Ni har senast sett det kanske på Uppdrag granskning för någon vecka sedan. Ja. Mafiastyrelse, patronage, korruption. Så vi saknar begrepp. Vi vill veta vad korruption är, och vi vill veta också särskilda avarter av korruption som är giltiga för Sverige. Där jag ser att patronage sannolikt, eller i all synnerhet, är något som vi ser i Sverige. Både i staten, men alldeles särskilt i kommunerna. Jag ska göra en annan nedslag från min egen praktiska verksamhet, för ni ska se hur illa de här företeelserna och de här överträdelserna av etiska och lagliga bestämmelser sköts i Sverige. I de stora härvan i Göteborg för ett antal år sedan så har jag tagit fram en person som jag kallar för Tegelmannen. Det var han var väl verkställande direktör i det kommunala bostadsbolaget.
Han hade i upphandling, kommunens upphandling också skaffat sig själv en förmån genom att han hade fått sig till sig själv tegel till sin egen privata fastighet, tegelleverans värd 40 000 kronor. I tingsrätten så blev han fälld för, det var Nils-Erik Sköld som ju förtjänstfullt skötte hela den där lagföringsprocessen. I tingsrätten så blev han fälld för korruption och straffet var, tror jag, villkorlig dom och möjligen böter. Sen överklagades domen till hovrätten. Då är hovrättens slutsats att eftersom det var frågan om ett kommunalt bolag så kan man inte ställa samma krav på integritet hos de som jobbar i ett kommunalt bolag. Och därför kan det här inte rubriceras som grov korruption, utan det är korruption av normalgraden. Och därför så, eftersom korruption av normalgraden redan hade varit preskriberat efter de här antal år, så gick den här personen fri. Alltså det finns flera fel i det här, intressant va, som vi måste diskutera. Dels det här att kommunerna gissar, eftersom de inte har några myndigheter, så tvingas de ju etablera bolag. Och då får man en helt annan rättsstruktur. Det ställs alltså inte samma krav på att vara tjänsteman i ett kommunalt bolag som man jobbar i kommunen. Är det rätt eller riktigt? För en ganska kort tid sedan så var det en ny historia i Göteborg. Man tror ju att det skulle ha tagit slut, inte sant, efter det här efterrätta ting som faktiskt genomfördes då för några år sedan. Ett bilserviceföretag i Göteborg har till uppgift att ge service åt kommunens ägda och leasade bilar. Men det visar sig att det här företagets ledning, de servade ju hela sin släkt, hela klanen, eller hela ex-sambos, syskon, barn, kusiner, brorsöner och så vidare till underpriser i det här bilserviceföretaget. Och det här kom naturligtvis, frågan väcktes ju av en mediegranskning i vanlig ordning. Vi hade också en historia om oegentligheter i en asylupphandling i den kommunala verksamheten. Och jag skrev på inbjudan av Göteborgs-Posten, så skrev jag en artikel och den blev en polemik med Göteborg. Inte minst kan ni veta att revisorerna, de kommunala så kallade revisorerna, går alltid till hårt angrepp när det gäller de här frågorna. Eftersom min standard ingrediens i en sån här artikel är att inte nog med att kommunerna har svarat för 70% av den kommunala verksamheten och att det är ingen ordning alls, för man har ingen ansvarsfördelning som är tydlig. Och inte nog med det, utan man har heller ingen oberoende professionell revision. Så att det blev en kritik där revisorerna kallar mig för odemokratisk och populistisk, tror jag den här gången. Men jag fick också en kommentar från Göteborgs kommun, vilket är intressant i det här sammanhanget. Alltså, ska ni veta den här bilserviceföretagets verksamhet och den här asylupphandlingen. De hade prövat, nu säger man, fått frågan prövad i Ekobrottsmyndigheten, och man hade fått till svar att det var inte fråga om muta. Och alltså är slutsatsen implicit då från kommunen, alltså, eftersom det inte var muta så är det ju ingenting att bry sig om, inte sant? Och det är ju väldigt tydligt tecken på att vi saknar en definition av vad som är korruption. Och korruption är ju ett begrepp som kan täcka både lagstiftningsbrott, men också brott mot en etik som borde vara gällande. Jag tycker också att boken var intressant att läsa. Det är kul att läsa en bok som inte är på mer än 150 sidor som ger så mycket tillbaka. När jag sen kommer till det sista kapitlet om Kina så tänker jag så här, ska jag verkligen läsa det här om Kina? Och då kan jag verkligen rekommendera att läsa det här kapitlet om Kina. För det är så himla intressant. För det tycker jag väcker frågan om det etos som bör prägla en organisation. Alltså Kina är ju präglat av att det är partiet som skapar det här etoset, som gör att man får ett genomförande som gagnar medborgaren ytterst ute i kapillären. Och det leder mig till frågan, alltså, om vi har en definition av korruption som då blir brott mot det kravet på opartiskhet, men att man dessutom kan genomföra få ett etiskt genomslag i den offentliga verksamheten av den typ som man har i Kina, ja, då kanske vi skulle få en bra förvaltning också i kommunen.
Ja, jag ser fram emot en intressant diskussion på basis av er bok. Det har varit en väldigt intressant och viktig läsning, och det är viktigt att Sverige, att vi får de här begreppen på bordet så vi verkligen kan diskutera och att vi kan verkligen också genomföra åtgärder mot den korruption som vi tror att vi inte har. Vi kan stanna. Okay. Bo, då ber jag dig komma upp. Också Gissur. Vi ska ha en liten diskussion. Du ska få svara. Du kan få stå i mitten som huvudperson. Hur lång tid har jag på mig att svara? Hur lång tid har jag på mig att svara? Jag har gått om tid. Okay. Du kan ställa dig bredvid Inga-Britt. Bra, då tänkte jag faktiskt börja med att vi ska ju vara opartiska, och kanske opartiskhet innebär att jag ska låta dig svara på den här kritiken. Så om du lite kort kan svara på några av de här kritiska synpunkterna. Jose, du är välkommen. Tusen tack ska jag säga. Väldigt bra kommentarer. Låt mig ta dem i tur och ordning. Alltså det fanns ett skäl för att vi inte gick på det här med att motsatsen till korruption är just bara rättsstaten. Rule of law, som man säger. Och det är inte för att vi är emot rättsstaten. Vi tycker den är jättebra. Men i stora delar av den offentliga verksamheten, den implementeras inte av såna här närbyråkrater som har liksom rättsstaten som sin grund. De är lärare, de är läkare, de jobbar på förskolor, de är socialarbetare, de jobbar på Försäkringskassan och så. Det är klart att de arbetar inom lagarna, men lagarna är precis som du säger så pass breda så de har stor diskretionär makt. Om du går in på en svensk förskola och frågar personalen, arbetar ni efter rättsstatens principer, så förstår de ju inte vad du säger. Och vi vill ju inte heller att den här typen av professionella och semiprofessionella kårer ska sitta liksom och titta i lagboken när de funderar över hur de ska ta hand om lille Pelle. Vi vill ju inte att heller att de ska lika behandla de här barnen. Vi vill ju att både patienter och barn i skolan och så vidare, egentligen idealiskt så ska åtgärderna skräddarsys efter varje barns enskilda behov. Men det här ska bara göras efter professionens professionella normer och kunskap. Skulle vi få reda på att barnen på förskolan hade fått, vissa barn hade fått bättre omsorg därför att föräldrarna hade betalat dem under bordet eller de tillhörde en viss etnisk grupp, så skulle vi ju bli rasande. Så vi ville inkludera de här rätt stora professionella kårerna i detta, där all den här diskretionära makten finns. Detta var skälet för att vi inte bara säger att rättsstaten liksom är det. Nu visar sig att rättsstatsforskarna börjar säga, och jag tror vi citerar dem i boken, att rättsstaten är egentligen ett begrepp på lägre abstraktionsnivå än opartiskhet. Den inkluderar rättsstatens principer, men det omfattar även mer än detta. Den andra frågan är väldigt bra, det här med om man inte bara lyfter sig i håret. Alltså, om man inte bara säger att vi ska bota korruption genom att bota korruption. Så att, det är rätt som du säger att kollegor och jag själv har lyft fram det här med meritokrati. Men det är bara en del i att ändra uppfattningen om det sociala kontraktet. I de flesta länder så uppfattar ju människor staten som en organ för att bevara privilegier för en liten ekonomisk och politisk elit. Inte som någonting som producerar allmänna nyttigheter. En av de första, kanske den allra första allmänna nyttighet som stater började producera, långt före välfärdsstaten, var allmän och fri skola. Och vi kom över data från 78 länder om medeltalet månader barnen gick i skolan 1870. Och det korrelerar med dagens korruptionsnivå på 0,7. Alltså du förstår, det är en väldigt stark korruption. Italien är som vanligt det mest underbara fallet. Italien får en sån här skolreform redan 1859. Väldigt radikal. 3 års fri grundskola för alla barn. Den implementeras enligt bokstaven i de norra regionerna. Ingenting i söder. Och vi ser resultatet fortfarande idag. Så den här typen av ändrade sociala kontrakt, alltså om de offentliga medlen går till att du ska få fri sjukvård och barnen ska gå i skolan, då börjar också medborgarna bry sig
och ställa krav på att korruption inte ska förekomma. Så det är den där mekanismen. Meritokrati kan jag hålla med om, ligger för nära. Vad var nu din tredje fråga? Säg. KOG på lokal nivå. Ja, nej, men jag tycker detta är jätteintressant. Alltså att vi ser de här variationerna inom ett och samma land. Jag vill starkt rekommendera en avhandling av en ung forskare. Hon heter Eliska Drapalova. Den är framlagd på European University Institute. Hon är nu vid Hertie School. Och hon har gjort något alldeles spektakulärt. Hon har jämfört lika stora, ungefär likadana till sin, vad ska man säga, ekonomiska struktur, städer i svårt korrupta regioner i Europa, Italien och i Spanien. Och den ena staden är tämligen ren och den andra staden är tämligen djupt korrupt. Alltså. Och hittar också, jag kan inte gå in på hennes förklaringar, men hittar skillnader i hur detta har åstadkommit. Och jag tror det är väldigt mycket den där typen av studier vi behöver. De här länderstudierna är lite överskattade just därför att vi, det är inte bara i Italien vi ser regionala variationer. Ungefär en tredjedel av de europeiska länderna ser vi rätt så bastanta regionala variationer. Och då har vi ju inte bara tittat på regioner, inte kommuner. Så att jag tycker det ni har gjort är det här som gör att försöka hitta de här variationerna. Jag tror nyckeln till att förstå hur man kan komma åt det här problemet inte ligger på nationsnivå utan på de subnationella nivåerna. Så det är väldigt viktigt. Sen är det nästa bok hur man ska lösa problemet. Jag hoppas få komma tillbaka om 2 år. Det är naturligtvis 10 000 kronors fråga. Inga-Britt, stort tack för de här kommentarerna. Det finns, precis som du säger, en svårt bristande begreppsanalys och precision. Vi har inga ord på svenska för till exempel det här som du nämner, patronage, alltså man skulle kunna kalla det för när makt utövas personligen istället för enligt lagar och regler, så att säga. Alltså det som i Afrika kallas för big man politics. Va? Man går till the big man som styr liksom den lokala politiken. Och det är nästan alltid han som liksom, egentligen där makten ligger, i hans personliga nycker och tänkande och sådär. En person som jag har haft mycket att göra med under tiden jag skrivit den här boken är en amerikansk forskare, Francis Fukuyama. Och han är ju stor som ett hus i detta och gett ut stora böcker. Han har en intressant teori. Han är lite mer biologisk i sin uppfattning om människor än vad jag är. Men han säger så här. Det biologiskt, eller den mänskliga naturen. Det naturliga om du har en position med offentlig makt. Det är att använda den för dig själv, dina vänner, din klan, din stam, ditt parti, ditt företag, dina intressen. Att inte göra detta, säger han, det är något som måste tränas in. Alltså. Det är något man måste lära sig in. Och han har ett rätt bra exempel, eftersom min hustru nu är rektor från skolan. Så han säger, brukar jag dra detta, att du är rektor från skolan i ett land. Du har 2 sökande till den här tjänsten som matematiklärare. Den ena är absolut den mest kompetenta. Den andra är också hyfsat kompetent. Skulle inte göra bort sig. Men klart mindre kompetent än den första. Men den här personen råkar vara din arbetslösa systerson. Alltså. Vem anställer du? Och det är ju den här mekanismen som är liksom intressant att komma åt. För att man skiljer på detta. Om det är ett privat företag är det inga problem. Du anställer systersonen och ingen har att göra med det. Men om det är offentlig verksamhet då ska du inte göra detta. Och detta är något som måste tränas in, menar han. Och det är ju viktigt att vi kommer ihåg att liksom, det är ju låg korruption i världen som är undantaget. Vad är det Transparency International brukar säga? Ungefär 70% av människorna i världen lever under dysfunktionella korrupta institutioner. Med då rätt svårartade effekter på deras möjligheter till mänsklig välfärd. Så liksom, när vi gjort den här omfattningsmanövern så är det ju att försöka se att det är inte så svårt att förklara korruption. Det är egentligen det naturliga tillståndet. Det som är svårt att förklara är motsatsen till korruption. Va? Och det är därför som den här omfattningsmanövern har varit viktig, tror jag. Tack. Så snabbt vill ni svara på detta, Inga-Britt? Vill du komma tillbaka?
När jag kommer tillbaka till det som jag har sagt, att det är så viktigt att vi skaffar oss begrepp. För utan begrepp så finns det ju inte, existerar ju inte fenomen. Det är ju som, vad heter han, den här österrikiska filosofen, så var man inte sprechen kan man inte denken, eller när ordet inte finns så kan man inte artikulera eller diskutera frågan. Vi har inte korruption i lagstiftningen, och vi har även den, och är begreppet korruption är, som du säger, det är otydligt. Vi har inget begrepp för det här med patronage eller patrimonialism som genomsyrar kommunerna, skulle jag vilja säga. När du pratar om detta, är det inte det som ligger rätt nära vänskapskorruption eller någonting liknande? Det var bara den bästa översättningen, men nu försöker. Det finns ingen, men Det är en slags eufemistisk benämning. Man rycker på axlarna och säger att det där förekommer. Men det är ju i strid mot grundlagsbestämmelser om opartiskhet. Vi är i alla fall inte kriminellt, kan jag säga, just nu. Men vi behöver ju strama upp vår lagstiftning. Gissar, vill du? Nej, men det var bra svar. Jag hade förväntat mig ungefär dina svar på mina frågor. Så håller jag med om nästan allt du säger här. Jag tycker att exemplet med din hustru och den här läraren, det är ju direkt översättbart till vad vi kan se i svenska kommuner ibland. Jag har sett ett par lokala redaktioner granska till vem sommarjobb tillfaller på somrarna. Och det kan ju folk, alltså vi kan ju tycka att, vad gör väl det? Att 6-7 veckor per sommar, att det är släktingar till de som jobbar på förvaltningen som får jobbet. Men det är en fördel från det offentliga som det offentliga delar ut, som systematiskt går till någon som råkar vara släkt. Och det är ju inte okej. Okay. Bara för att alla andra alltid gör så, bara för att man gör så i privat sektor. Och det är en kultursak som vi måste komma åt. Men en sak som jag hängde upp mig på här i ditt svar, Bo, det var exemplet med Italien och norra och södra Italien och vilka det var som implementerade skolreformen by the book. Och det begs the question, varför var de predisponerade att göra det by the book medan syd inte var det? Kanske var det någonting som fanns där redan från början? Och hur förklarar vi det? Är vi nere i genetiken och biologin då, som din kompis Francis är mer inne på? Oh. Genetiken. Nej, alltså jag tror ju inte att det här är genetiskt eller kulturellt bestämt. Alltså, det finns en stor studie, World Value Study, där man ju frågar folk i 80-90 länder om de tycker det kan vara försvarbart någon gång med en muta. Och det är två resultat. Väldigt få människor tycker det. Långt under en femtedel alltså. Och det är nästan ingen variation mellan länder. Vi hittar ju också att i djupt korrupta afrikanska länder, där något som heter Afrobarometern har gjort en studie, hittar man samma sak. Alltså. Så att och detta är ju lite hoppfullt. Va? Alltså om det är så att korruption är ingrained, så inbyggt i genetik eller kultur, då får vi ge upp. Då kan vi inte göra någonting. Va? Men de här resultaten tycker jag är viktiga. Det är det uppenbart inte. Va? Utan det ligger i institutionerna. Nu har jag bara anekdotisk information, men det förefaller ju så att när folk från de nordiska länderna, när korruption är rätt ovanligt, börjar verka i mer korrupta länder, så anpassar de sig snabbt till detta också. Va? Att man lär sig det spelets regler. Sen vill jag understryka det här med mänsklig välfärd. Alltså, det ges nu ut en World Happiness Report varje år. En av de viktigaste forskarna där är en kanadensisk ekonom, John Helliwell. Och han hittar då starka samband mellan korruption och att man är olycklig. Men han hittar också något intressant. Länder som har förbättrat sig på rätt kort tid, där ökar också rätt snabbt tillfredsställelsen med livet. Man får en rätt snabb effekt om man kan göra någonting åt detta. Det är också lite hoppfullt. Det är väldigt lätt att bli lite svartsynt när man tittar på det här. Men jag försöker att se några ljuspunkter i den här verksamheten. Jag hittade ett väldigt intressant citat från Fukuyama i din bok. Sidan 142 längst ner. Du citerar honom, han säger att nästan alla välutvecklade demokratier i nordvästra Europa
lyckades först att skapa en statskapacitet, alltså en rättsstat får man väl säga, och få korruption under kontroll. Och sen blev de demokratier. Det vill säga att sen fick man en folksuveränitet som fick komma till uttryck i allmänna val. Vad säger du om det? Jag tycker det är ett så himla intressant konstaterande. Nej, alltså han har helt rätt, och så är det ju också. Alltså Sverige, Danmark, de nordiska länderna, de andra nordiska länderna, Tyskland, Holland, Belgien, England. Först löser man det här problemet med korruption. Sen blir man demokratier. Det här är ju ett normativt väldigt problematiskt resultat. Va? Det är inte så enkelt att säga till folk i odemokratiska länder. Jag har ju nu, där jag arbetar, studenter från 74 länder. Många som inte är demokratiska. De har ju svårt att tänka sig det här. Att det är inte demokrati som ska lösa allting. Och igen, jag är en big fan av demokrati. Men det finns ju ett stort problem här. Det är ju att demokrati visar sig inte vara en säkert botemedel mot korruption. Kurvan är faktiskt utformad, som vi säger. Några av de mest korrupta länderna är nyligen demokratiserade. Och ett särskilt problem förefaller vara just det här med tillsättning av tjänster. Alltså det förefaller som att i en ny demokrati kan det nya regeringspartiet inte motstå frestelsen att fylla statsapparaten med sina politiska anhängare. Och variationen här är gigantisk. Om det är ett maktskifte i Mexiko imorgon, en ny regering efter ett val, då förlorar 70 000 statstjänstemän sitt jobb. Den lägsta siffran som vi har hittat i Danmark, där är det 26 stycken. Vi ligger väl på 200 någonstans i regeringskansliet. Alltså så variationen här är helt gigantisk. Alltså. Det här med Kina. Ja, alltså Kina har ju varit en problemmakare i den här forskningen. Därför att Kina har i alla mätningar rätt hög korruption. Mm. Men har ju samtidigt haft en fenomenal utveckling de sista 30 åren. Och jag var tvungen att hitta någon förklaring till det. Och jag tror, precis som du antydde, att jag har en liten förklaring till att Kina trots en relativt hög korruption ändå kan ha rätt hög kapacitet i staten. Jag ska inte gå in på det här. Men ett problem som vi ju har som jämför länder, och därför jag skrev hela det här, eller vi skrev hela det här kapitlet om Kina, var att alltså, i våra statistiska analyser där får då Kina samma vikt som Kap Verde som har en 500 000 människor. Mm-hmm. Och det är ju ett problem. Alltså, det går inte att komma runt detta. Men, och det var igen Francis Fukuyama. Det var Amartya Sen som satte mig på det här spåret. Han är Nobelpristagare och filosof och ekonom. Och alltid av indiskt ursprung, men alltid varit verksam i, eller var huvudsakligen varit verksam i USA. Men varit en stark anhängare och pekat på den indiska demokratin, att den förhindrar svältkatastrofer och så. Men för 3 år sedan skrev han en artikel i New York Review of Books där han lamenterade det rätt besvärliga faktum att auktoritärt kommunistiska Kina sedan rätt många år nu övertrumfade liberalt demokratiska Indien på varje mätbart, nästan varje tänkbar mätbart grad av mänsklig välfärd. Mm. Om 10-åringar kan läsa, om folk är lyckliga, och hur länge man lever, om barnen upplever sin 5-årsdag och så vidare. Och det här är ju lite jobbigt att hantera. Men det är väldigt intressant. Alltså jag började från min utgångspunkt studera de här frågorna i slutet på mitten på 90-talet. Och Världsbanken kom med en rapport, sin årliga rapport 97-98 tror jag. Och slutsatsen är det att det blir ingen ekonomisk utveckling utan en quality of state. Nej. Vi kan ju uppehålla oss lite grann med demokrati, korruption och hur nöjda folk är och välmågan. Men som du visar i de här graferna så verkar det finnas en bättre korrelation mellan låg korruption och hur folks välmåga och hur nöjda de är. Medan det inte fanns någon bra mellan demokrati och mycket lägre korrelationer mellan demokrati och folks välmåga och hur nöjda de är. Men då undrar man lite grann, vad är det för demokratidefinition man har haft med det där? För man kan ju säga då att om man har mycket korruption, då blir det svårare att genomföra de demokratiska besluten. För lagarna kommer inte följas, det kommer inte att skötas på det opartiska sätt som är enligt lagarna. Så varför kan man inte kunna säga om det är mycket korruption, då är det också en lägre grad av demokrati? Ja, det kan man säga. Men det skapar ju
analytiska problem. Så om man säger att om det finns korruption, då finns det inte demokrati. Men vi vill ju veta om demokrati i formen av fria och rättvisa val och medborgerliga rättigheter ger upphov till låg korruption. Och om vi bankar samman de här koncepten kan vi inte se detta. Jag har samma diskussion med mina vänner ekonomerna. De säger att du kan inte prata med om quality of government utan att inkludera ekonomisk effektivitet. Men jag säger, vi vill ju veta om hög kvalitet i samhällsstyrningen skapar ekonomisk effektivitet. Om man då kollapsar de här sakerna kan man inte detta. Men man var klar med begreppen att det som man menar här, det är allmänna fria val. Plus medborgerliga rättigheter. Och medborgerliga rättigheter. Ja. Men det så att säga, den och så finns det inte. Nej, men alltså alla får ju kalla allt vad de vill så att säga. Vi har ju inget monopol på vad som är de rätta definitionerna. Men det finns en poäng i att, jag citerar en filosof som du känner väl till, Van Paris. Fat concept makes for lazy thinking. Alltså man har väldigt breda begrepp som innefattar allting. Då kan man inte förklara någonting. För allting finns redan i det begreppet. Det är så problem till exempel med Förenta Nationernas index för mänsklig välfärd. Alltså, där finns allting instoppat. Va? Läskunnighet och sjukvård och ekonomi. Och det innebär att man kan inte använda det för att förklara någonting. För allting som ska förklaras finns redan instoppat i indexet. Va? Så att vi vill gärna ha liksom smala och spetsiga begrepp. Men det är delvis en smaksak kan man ju någon gång säga. Jag tycker också det är intressant att diskutera så här, balansen mellan folksuveränitet och statskapacitet eller rättsstat om du vill. Alltså det är en balans mellan de där två begreppen. I FN det är ju min erfarenhet att det finns en förståelig, nästan orimlig fokusering på folksuveränitetsprincipen. Nämligen att om man ska återställa en stat efter en konfliktperiod så är det de fria valen som är starten och då har man löst demokratiproblemet. Enligt min mening som jag ser det, det är först då problemen startar. Alltså det fria valet är ju en sån kolossal symbolhandling för människor som aldrig har röstat förut. Så väljer man sina politiker, men systemet kan inte leverera rättssäkerhet eller icke-korrupta polismän eller läkare eller vad du vill. Då har man ju korrumperat också demokratibegreppet. Det finns en fint yttrande om detta av före danske statsministern Fogh, som nu är NATOs generalsekreterare. Han uttrycker sin bestörtning över utvecklingen efter Danmark deltog ju i någon liten utsträckning i invasionen i Irak. Och han sa, vi gav dem ju allting som vi trodde skulle hjälpa. Fria val, mänskliga rättigheter. Vi gav, och ändå så blev det ingenting. Alltså, igen, det är väldigt kul med demokrati som en... Det är inte där liksom knuten ligger när det gäller stora delar av mänsklig välfärd. Det här är lite omstritt ska jag säga. Det finns också forskningsresultat med andra data som pekar lite i motsatsen. Men jag skulle nog våga hävda att det här är den tyngsta saken. Det kanske mest intressanta i detta är att när folk blir tillfrågade om de uppfattar att deras regering är legitim. Så ja, demokratiska rättigheter är viktiga. Vad man får av systemet, pension och sjukvård är också viktigt. Men båda de här sakerna är mycket mindre viktiga än hur de uppfattar graden av korruption, hur de uppfattar rättsstatsprincipernas och effektiviteten i det offentliga. Och man kan ju fundera ett tag över varför det är så. Jag tänker så här att... Tja. Val runt om i världen så struntar ju en tredjedel av väljarna att rösta. Ännu färre gör bruk av sina rättigheter att demonstrera eller skriva debattartiklar eller skriva på petitioner. Ibland så kan du ju bo i ett område där du kan rösta i all evighet. Ingenting händer. Du är socialdemokrat och bor i Vällinge till exempel. Eller Djursholm. När du inte kan använda dina demokratiska rättigheter, vad händer med ditt liv? Vanligtvis ingenting. Det är bara att rulla på. Däremot, om dina barn inte kan få sjukvård för du har inte råd att betala mutorna på sjukhuset. Polisen skyddar dig inte därför att du tillhör någon minoritet.
Du får inte det jobb i kommunen som du är mest meriterad för du har inte de rätta politiska kontakterna. Och när du ringer brandkåren så kommer de inte för att du bor i fel del av staden. Då händer riktigt dåliga saker med ditt liv. Alltså. Det är inte helt ologiskt att lägga större vikt vid de här sakerna än de andra. När man funderar över legitimitetsfrågor. En sak, fokuset i både den här diskussionen och din bok, det är ju och den som är korrupt, den som alltså tar den här mutan eller som inte är opartisk. Och du är rätt snäll, och jag tror det är korrekt att säga att de flesta personer befinner sig i en vanlig person som befinner sig i ett korrupt system. Vad ska de göra om de behöver sjukvård för sitt barn så betalar de den här mutan? Men jag tänkte att ni allihopa ska få reflektera det här med hur är det med större krafter som mutar, stora företag. Hur är förhållandet mellan dem och fattiga stater eller liknande saker? Vad gäller där och vad kan man säga mer om det, så att säga? Ökar det risken för korruption just att det finns de här stora företagen med stora vinster att göra och som då kan lägga ner rätt mycket medel på att få sin vilja igenom? Det är inga brist på specialområden. Jag tänkte att Bosse skulle få börja. Min uppfattning om företag, de anpassar sig till de här standard operating procedures. Om det krävs att man ska betala mutor för att få offentliga kontrakt så gör de det. Men om de uppfattar att regelsystemet är sådant att inga andra krävs för att detta inte är de normala, så gör de det inte. Va? Det är min uppfattning att många storföretag världen över någon gång 2005-2006 började fästa väldigt mycket större vikt vid de här frågorna. Jag vet till exempel att Skanska i Sverige har dragit sig ur en del stater därför att det är omöjligt att göra affärer där utan möter. Jag tror det var den här Siemens-skandalen där de blev fällda för omfattande mutor som satte press på det. Jag har rätt mycket att göra med den här World Economic Forum nu, och de lägger ner väldigt stor energi på de här sakerna. Men jag tror de helt enkelt anpassar sig. Ett problem som inte är löst är ju att länder som Nigeria och så vidare, där är korruptionen mycket mer omfattande. Men pengarna som kommer från korruption, de hamnar i stora fastigheter i London, i Liechtenstein, i Schweiz och så vidare. Och den kranen måste stängas. Alltså jag vet nu att man i Storbritannien håller på med en lagstiftning som ska innebära att om man köper omfattande fastigheter men inte kan redogöra för var pengarna kommer ifrån, då kan de bli beslagtagna. Så den kranen måste stängas. Vi tänker ju att till exempel Luxemburg är väldigt låg korrupt. Men jag är helt säker på att mycket pengar från korruption hamnar i den där typen av länder. Och den kranen måste ju stängas. Ingrid? Nej, jag har inte någonting att tillägga där. Vi ser ju att det är, varför förekommer korruption? Ja, därför att man kan eller anser sig tvingad att agera på det här sättet. Alltså, det är ju girighet också, inte sant? Men vad är till exempel, vad ska svenska företag göra? Eller har svenska staten ett ansvar vad svenska företag gör? Behöver vi göra någonting åt detta? Ja, men det är två delar här. Det är inte bara de som tar emot, det är de som betalar mutorna. Har vi någon ansvar för det? Ja, vi har. Alltså, det finns ju nu ett antal internationella konventioner, internationell lagstiftning på det här området. Går vi tillbaka 20 år i tiden så var det ju lagligt för internationella storföretag att dra av pengar från mutorna. Den kranen är ju stängd. Här har ju skett rätt stora förändringar. Det är också så att de är ju, ja, det heter ju corporate social responsibility. De är väldigt känsliga för den här typen av anklagelser. Alltså. Jag vet till exempel att H&M har en absolut nolltolerans till sina uppköpare mot någon typ av gåva. Du får inte ta emot någonting. Och igen, det är intressant, de har ju sån här verksamhet i 63 länder. En del utvecklingsländer också, eller i alla fall semi-utveckling. Och de säger att våra medarbetare i de här länderna har inga problem att ta till sig den här bestämmelsen. De förstår den lika väl som medarbetarna i Dan. Ja, då ska jag öppna för frågor. Vi ska ha en mikrofon någonstans. Och första frågan är där nere. Om ni håller uppe, om ni vill ställa en fråga och håller uppe handen så
noterar jag det. Ja, tack Ellis Wallner. Jag följer upp den fråga som Gustav ställde om offentlig ställning. Jag tycker det är väldigt problematiskt att begränsa detta till offentliga ställningar. Ta ett skolexempel. Är det okej i en privat skola att rektorn anställer sista sonen, men inte i den offentliga skolan? Den privata skolan jobbar på uppdrag av samhället, för utbildning är obligatoriskt fram till 16 år. Folk flyttar fram och tillbaka olika tjänster och så vidare. Så jag tycker det är mycket, mycket problematiskt, även om det kanske förenklar beskrivning och boken och så vidare, att begränsa detta. Men jag tycker alla typer av ställningar borde omfattas. Vad säger ni? Jag kan svara direkt på den frågan. Jag har faktiskt varit drivande i den där saken. Jag gav ut en bok om det här, om privatisering av offentliga tjänster för nu 12-13 år sedan. Och drev då hårt den här uppfattningen att om det offentliga anlitar någon privat utförare för att genomföra en offentlig uppgift, då gäller precis samma regler. Och när man gjorde om grundlagen sist, då underströk man detta. Och man gjorde en liten omskrivning av den här nyckelparagrafen i regeringsformen, första kapitlet 9, för att just understryka det här. Att privata utförare av offentliga uppgifter lyder under precis samma, ska lyda under samma regelverk. Men du kan ju tänka dig, om vi tre startar ett litet bageri och någon av oss vill anställa vår systerson, så det är ingen som har att göra med detta. Det anses ju helt okej att man ärver sådana saker och så vidare. Och här finns ju en skillnad om det är offentliga medel eller om det är privata medel. Det är den skillnaden, men annars håller jag helt med dig att precis samma regler ska gälla för privata utförare så länge det är en offentlig uppgift med offentliga medel som utförs, ja. Så den viktiga delen, det är egentligen inte offentlig ställning, utan det är att det är offentliga medel, ja, som är det hela. Ja. Så det inbegriper de rätt vid, men det inbegriper cementleverantören eller tegelstensleverantören. Ja, men det var ett bolag. Men alltså, slutsatsen är ju att kommunen kan inte delegera ut sitt eget ansvar under lagen. Alltså, så vi kan inte bli av med är ju skyldig att enligt lagstiftning leverera viss service till sina medborgare. Till exempel äldreomsorg eller barnomsorg. Man kan inte delegera ut det och ansvaret under lagen. Däremot är det ju civilrättligt förhållande mellan utföraren och kommunen. Där utföraren måste kunna ställa sig svars enligt kontraktet om han eller hon har misskött sin uppgift. Men alltså det är ju jätteviktigt att den offentliga verksamheten kan inte delegera bort ansvaret under lagen. Men Bror Klarberg, så du säger, om vi har det här med då friskolor, då tyckte du, då faller det tillräckligt mycket under, så då är det inte bra om rektor anställer sina barn. Men om det nu är en cementleverantör, tegelleverantör till en offentligt bygge, gäller det då att det är inte bra att den anställer sina barn? Det verkar vara en skillnad där ändå. Så jag är inte riktigt säker på att jag hänger med. Ja, men det är inte en utförare, utan det är en leverantör. Alltså, man kan ju inte gå hur långt som helst och kolla vad de har för sig. Men alltså, utan det får man ändå se till att man följer lagstiftning om offentlig upphandling. Att det är konkurrens etc. Okej, okay, så att det är det. Så cementfabrikören har rätt att anställa vem han vill, inklusive sina brorsöner, om det bara är så att han levererar varor. Mm. Men om han är med i att utbilda barnen i skolan, då är det en annan sak. Okay. Men det kan väl hålla med att det kan finnas gränsfall där det inte riktigt är klart vad som är att man är leverantör bara och när man utför den offentliga tjänsten. Ja. Gissar du? Om det här cementbolaget skulle ingå en anbudskartell gentemot det offentliga, då är det ju... Då är det kört, ja. Ja. Där kommer det. Det blir svårt det här. Bra. Fast det är ju gränssnittet mot det offentliga som gör att åtminstone jag vill skilja tydligt på offentlig korruption och det som litteraturen kallar för private-to-private corruption. Mitt sätt att lösa det på är inte att säga att det inte är korruption, det är bara att säga att jag är ointresserad av det. Jag är statsvetare och det är offentlig korruption jag bryr mig om. Och det är allting som har med gränsytan mot det offentliga som intresserar mig. Men det är klart, det är lite bekvämt möjligen. Men vi har ju andra krav när det gäller bruket av offentliga medel än privata medel. Vi lägger ju inte oss i hur vi som individer använder våra privata medel. Men när det är offentliga medel så
så får vi en helt annan idé om hur de ska hanteras. Alltså vi hittar ju, vi gick ju igenom, Yale University har en gigantisk databas med antropologiska studier från stenålderssamhällen och fram. Det är 700 000 sidor och man kan ju söka den med sökord, och vi hittade till vår överraskning att även i väldigt stenåldersstamsamhällen finns det inslag av det här med korruption och mutor och så. Och vi kunde inte riktigt förstå det. Det finns ju ingen stat. Va? Men vår lösning på det var att tänka att varje samhälle, oberoende hur indigenous, vad säger man på svenska? Indigena? Inhemska. Ja. Inhemska? Nej. What? Ursprungligt är jag eller så. Stamsamhälle måste producera någon typ av allmänna nyttigheter, säkerhet, ta hand om faders eller föräldralösa eller vatten eller något sånt. Och det människor generellt uppfattar som oegentligt, som korruption, det är när de som är satta att ansvara för de här allmänna nyttigheterna gör om dem till sina privata nyttigheter. Det verkar universellt oacceptabelt. Alltså. Och det här är viktigt, det som Inga vill säga, att vi fokuserar alldeles för mycket på mutor, för pengar. Mm. Det folk uppfattar som korruption är olika former av favoritism när det gäller allmänna nyttigheter, där ofta pengar inte är inblandade. Så du kan inte få det där byggnadstillståndet om du inte tillhör rätt parti. Du kan inte få in dina barn på rätt skola om du inte känner rätt människor där och så vidare. Och här finns en viktig lakun i den svenska lagstiftningen, att den här typen av favoritism är liksom inte, det finns i grundlagen, men dessvärre bryr sig ju inte de praktiska juristerna så mycket om grundlagen, om jag säger så. Nu ska jag ta in en till fråga här. Ja, Karl Horn. Jag heter Karl Horn, jag jobbar med Impact Investment-företag, det vill säga vi jobbar med småbrukare i Sydamerika. Och som ni vet, Sydamerika är en utmaning i sig. Men vi styrs av en svensk bolagskod, det vill säga vi har en nolltolerans i vårt företag för korruption. Och därför tycker jag det är så intressant när ni säger att korruption behöver definieras, därför att korruption förekommer i väldigt många, och det har ni hört exempel på här, väldigt många nyanser. Och en del korruption kan man då ifrågasätta, är det lika korrupt att betala en tjänsteman för att han ska flytta dina papper i en administration som att gå upp och betala för att få ett beslut fattat i en viss riktning. Vi har till exempel avslutat allt samarbete med staten i form av att dela ut bevattningsanläggningar. Inte för att det är fel upp i staten, utan för att det är fel när de här grejerna ska ut till småbönderna. Därför då är det alltid folk som i det här systemet ska ha betalt för att göra det. Det här är inget bra för oss, det är inget bra för vår verksamhet, så att vi har ett inbyggd konflikt i att jobba och utveckla småbönders liv med just vår nolltolerans. Och då frågar man sig, vad är det vi ska skriva i vår corporate policy, vår CSR-policy, som ska tillåta oss att arbeta på ett vettigt sätt? Och då behöver vi mer nyansering utav begreppet korruption. Bo, vad ska de skriva? Ett svar nu här. Alltså, som jag försökte illustrera med det här biologiska exemplet, det är självklart att det kan finnas instanser av korruption som inte har några svårartade, dysfunktionella implikationer. Men detta var en väldigt dominerande teori fram till mitten på 90-talet, då man just sa att ja, viss korruption är nog dålig, men viss är nog bra, för den liksom smörjer hjulen. Och de här sakerna tar ut varandra, och dessutom fanns det inga data, så man brydde sig inte om det. Det fanns ingenting. Jag och min generation, professorer i statskunskap och säker nationalekonomi och sociologi, vi gick igenom hela vår grundutbildning och forskarutbildning utan att denna fråga någonsin var på tapeten. Alltså. Och allt detta ändrar sig när man får de här nya data. Och så kan man visa på de här dystra sambanden mellan graden av korruption och mänsklig välfärd. Men hur ska jag säga? Om någon som är
inspärrad i ett koncentrationsläger och mutar vakterna för att komma ut därifrån gör ju inget fel. Va? Så det är klart, du kan alltid hitta sådana fall. Alltså, absolut, ja. Gissar, Ebritt, en kommentar. Vad ska de skriva? Ja, alltså, jag tycker att Bos diskussion här är så otroligt viktig när vi pratar om huruvida korruption någon gång kan vara bra och försvarbar. Och det är ju klart att det är liksom enskilda situationer i enskilda samhällen när vi måste lösa ett problem, så är det bra för mig att betala en muta för att lösa ett problem. Men det är ju alltid bättre att vi aldrig hade ett koncentrationsläge från början. Det bästa är ju att samhället inte är korrupt från start. Så det går ju aldrig att säga att lite grease och lite speed money trumfar icke-korruption. Det är bara det att i det enskilda läget för den enskilda individen eller det enskilda företaget kan det vara en framgångsrik lösning där och då. Men det är alltid bättre med ett icke-korrupt samhälle på en samhällsnivå. Ska du hålla med om det? Ja. Ja. Inga-Britt, du får sista ordet. Ja, nej, om du vill. Jag har varit fokuserad själv på när det gäller korruption i Sverige och att få en bra definitioner som kan göra att vi kan få en diskussion om frågan och också till sist erkänna existensen av korruption i vårt land. För det gör vi ju knappt idag. Så när jag ser de här reportagen som kommer från Uppdrag granskning och kommunerna så tror jag att man på beslutsfattarnivå central ser det som avvikelserapporteringar. Men i grunden skulle jag säga att, som Nils-Erik Schultz sa om Göteborg, att de här korrupta systemen finns överallt, särskilt i kommunerna, eftersom vi där inte ens har en lagstiftning som reglerar hur kommunerna ska se ut. Det finns ingen förvaltning reglerad. Det finns inte reglerat existensen av tjänstemän. Det är klart att, och de är reglerade som de vore ideella föreningar och svarar för 70% av den offentliga verksamheten. Det är klart att det är rena vilda västern i kommunerna och vi måste ta itu med det. On that note så är det tvär över. Vi lär få fortsätta diskutera det här. Det finns en graf i bostadsbok som visar att tittar man någon gång i början av 90-talet var inte mycket gjort på det här, men nu är det väldigt mycket. Det är ett stort bidrag till det. Så jag tackar er allihopa. Bo Rorstein, Ebritt Ahlenius. Tack. Tack själv. Du får skriva en artikel om den här boken också.